Det var den 3 augusti, 20 över tre gick larmet, om jag inte missminner mig. Lite bakstory till larmet, så var det ett, en annan fritidsbåt som låg på den här ön i fråga. Så hade de gått en liten promenad. och Då hade man hittat en, en motorseglare, en tvåmastad motorseglare, som var uppkörd på land. Det här var en dag med klarblå himmel, snudd på plattvatten, inte riktigt men nästan. Och båten hade vinden i akten så det fanns ju en oro att den hade drivit i land. Då. Men de börjar ropa mot den här båten och eh, får inget svar. Vi lämnar Trosa ganska snabbt för att vi får, de första när vi får är att båten är uppkörd på land och att man ser något orange under båten. Och det är såklart huvudet direkt, flytväst och så... Ja, vi lämnar helt enkelt kaj och de två som kommer efter får ta vår andra enhet. Rescue Falstaff som vi hade fått lånat av skördesituationen i Uppsala. Vi går mot platsen, har knappt 15 minuter dit. När vi kommer fram så stävar, ja, jag lägger jag stäven mot en klippavsats. Och Johan och Linus har då sista vägen fram då förberett sig, plockat på sig lite skyddsgrejer, handskar och sådana saker. Det är rutin och sånt vi alltid gör innan. Och det första vi konstaterar är att det orange objektet under båten är en kundkorg från en matbutik. Steg två, ta sig ombord. Se, är det en person ombord? Det konstaterar vi ganska snabbt att det inte är. När vi kommer ner mot hytten så tittar vi då på tändningslåset. Och det är för att se ifall tändningen är i. För tändningen är tändningen i så är det tecken på att båten har varit i drift och helt enkelt eh, tror vi att vi är kört upp. Och så var det i det här fallet. Vi börjar söka i närområdet kring båten, eller vi, det är Johan och Linus som gör det här. Eh, i samband med det här så kommer då den andra båten som heter Rescue Falstaff. De påbörjar då ett vattensök i närområdet i fall i samband med att båten körde upp på land, att den här personen trillade bord eller någonting sånt. Jag lämnar då Rescue Henry Andersson som är vår enhet, en 12 meters räddningskryssare. Och ansluter mig då till de här och vi börjar söka i närområdet. Och vi hittar ganska snart tecken på att troligtvis så har en person tagit sig i land. Det ligger kläder. Man får nästan uppfattningen av att någon har gått i land och tagit av sig sina kläder. De ligger lite utspridda i ett spår in mot land. I samband med det här så får jag information från GC att de kommer ta dit polis och hundpatrull. Vi går tillbaka till båten, ser över ön, för lite diskussion med dem. Vad är tanken att vi ska göra? Vår roll i det här läget blir då att hämta den här polis och hundpatrullen. Vi får dock besked att det kommer att ta ganska lång tid innan de är på plats. Och då känner väl jag att, okej, okay, ska vi sitta här i 20 minuter och bara vänta? Och det känns inte rätt i mig när vi vet att någon kanske har råkat illa ut. Så då tar vi trots allt beslutet att, okej, okay, ön är oss övermäktig att söka av. Men om vi gör ett, ett hyfsat linjesök tillsammans så kan vi i alla fall täcka delar av ön på de här 20 minuterna. Så vi ber oss ut och sen så ropar vi linje som vi brukar kalla det. Vi kommer in en bit på ön och då kommer man fram som till en grund, grund, runt vik. Det är helt vindstilla och det är väldigt, väldigt varmt och det blir väldigt tyst. Och då hör vi en, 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 en gren eller en kvist som går av, som att någon kliver på den. Och då tittar vi upp för vi har ett berg snett upp höger framför oss. Och där uppe ser vi en man som sitter hukad bakom en buske. Och jag ropar ut det här namnet då som vi har fått och personen svarar på tilltal. Vilket jag kan säga var en ganska skön känsla. Han reser sig upp på väldigt ostadiga ben. Och han står ganska högt upp och man ja, pirrar till lite i magen, lite oro. Där. Och, han är högt upp men ändå ganska nära. Men vi kommer inte åt honom för han är på andra sidan den här lilla viken. Så att i det här läget då så skickar jag Johan och Linus att gå runt och ta sig upp och hjälpa honom. helt enkelt. Och Vi ser, för att backa tillbaka lite, redan när han reser sig upp bakom den här busken, det är en liten, liten klippavsats som går ut, att han har en del skador mot ansikt och kropp. Ehm, och att han dessutom då har lämnat kläder efter sig, så han har inte någonting på sig egentligen. Jag går tillbaka. Den går till Henry Andersson då för att lägga ut och försöka ta mig in i den här viken. Och I samband med det här så kallar jag till mig Falstaff, då får de då direktiven att gå in i den här viken. De snitslas in där bland stenarna och tar sig fram hyfsat nedanför den här då personen är. Och Johan och Linus då har börjat transportera ner honom. Och, eh, all heder åt de här fyra, Johan, Linus, Alex och Per, eh, hur de fick ner honom lastade ombord honom på ett så pass säkert sätt som de gjorde. Det var klart och Efter det då så bordar fallstaff Rescue Andersson. Vi plockar över honom, ner med honom i transportutrymmet. Eh, och där fortsätter då killarna att ta hand om personen i fråga. Och vi ber oss in mot väntande ambulans. När vi kommer dit eh, och ambulanskillarna kommer ner och börjar ta hand om den här personen så agerar väl de på ett sådant sätt som gör att vi förstår att han inte var i så gott skick och att ja, det var bra att han hittades helt enkelt. Och nu någonstans så börjar man ju landa lite grann, att förstå att nu, nu har vi faktiskt gjort en insats. Ett litet och enkelt beslut från oss har spelat ganska stor roll i det här fallet.